Kort om er, jag tittar här, om jag behöver trygghet kommer jag titta hit. Det här är mina kollegor Douglas som jobbar på Rädda Barnen. Jag får outa er fyra här på raden, sitta tryggt och fint. Men jag är inte här som representant för Rädda Barnen, det är också viktigt att säga. Så om vi kommer tillbaka till någonting så kommer jag prata generellt kring lön. Och jag tror att mitt huvud själv, varför jag är här tror jag, från ett ljusekperspektiv, är att jag skrev en bok som heter Idéburen chef, HR-arbete och personalansvar i ideella organisationer. Som är den första fackboken om att jobba med personalfrågor i just ideell sektor. Som släpptes lite mer än ett år sedan. Och som blev en massa bra diskussioner och samtal och lett till en höjning, skulle jag säga, av det generella intresset för personalfrågor i ideella organisationer. Jag kan bara kort säga, jag jobbar dagligen på Rädda Barnen som kompetensutvecklingschef. Men det är inte utifrån det jag kommer prata här, utan jag kommer att prata om fram till dess att jag jobbar i Rädda Barnen. Jag jobbar inte lika mycket löneförhandling idag som jag har gjort tidigare. Däremot kan jag säga lite kort också att jag har suttit i Ideas styrelse, alltså arbetsgivarorganisationen Ideas styrelse i 4 år och var vice ordförande i 3 år. Så jag har suttit på den här arbetsgivarhatten och förhandlat lön och kollektivavtal för ideell sektor och får säga så ganska okej insyn i hur arbetsgivarna i alla fall tänker. Så jag har såklart sett hur facken centralt tänker ur ett arbetsgivarperspektiv såklart. Jag kan bara säga, jag är gammal sakordförande lokalt, så jag tror inte, hoppas inte jag är den ensidigt dumma arbetsgivaren som bara försöker ha en hatt på sig. Jag tycker att ha en facklig bakgrund som arbetsgivare är briljant, för det gör att man tror jag är ganska balanserad i synsättet. Sen finns ju ett partsförhållande inbyggt i relationen, du ska tala utifrån ett arbetstagarperspektiv, jag ska tala utifrån ett arbetsgivarperspektiv. Men jag hoppas kunna prata lite mer generellt än så. Kommer också, jag har lagt upp det så att de här 35 minuterna, man hinner inte med allt på det, utan jag har valt att plocka delar. Och då har vi pratat om lönekriterier och lönesättning. Och det är det jag kommer fokusera på. Jag kommer prata också, börja med, vem är den här eldsjälen? Jag själv lite värjer mig mot begreppet eldsjäl. Jag tycker det inte är ett bra begrepp. För det är sällan laddat som något positivt. Laddas ofta med något problematiskt och för mycket arbetsbelastning. Och någon som går in i väggen. Oavsett om den är ideellt engagerad eller anställd eller medarbetare eller chef. Men det är ett ganska, det är en myt om den ideella och arbetande eldsjälen som gör det för annat än pengar. Jag ska börja där. Och sen kommer vi röra oss mot, jag har med mig ett papper, en bedömningsmall som utgår från ett antal lönekriterier. Så vi kommer avsluta passet, men ni faktiskt får testa på att vara arbetsgivare. Det fanns väl bra innan ni får arbetstagarperspektivet. Så ni ska få analysera detta, inte bara som, eller jag menar bara så här utgår ofta arbetsgivaren och sitter med någon form av mall, skriven, oskriven, uttalad, outtalad, etablerad, oetablerad, ny, funnits i 10 år. Och då tänker jag att ni ska få testa, smaka på att tillämpa en bedömningsmall för lön. Ungefär, vi är nu i slutet av en avtalsrörelse, ska tillämpa till exempel idéavtalet om man nu har det. Och då tänker jag det är spännande att se, men då har jag plockat ett äkta case. Det kommer ägna sista 5-10 minuter åt. Ställ gärna frågor under passet. Men 35 minuter är tight, så jag kanske säger att det finns fler frågor tid i slutet. Men korta frågor kan vi absolut. Känns det som en okej upplevelse? Jag tänkte börja någonstans med innan vi går in på det här med lönekriterier och lönesättning. Att ändå säga någonting om ideell sektor. För en del av er kanske nya, en del har jobbat här jättelänge i ideell sektor. Så att vi har en gemensam nationalekonomisk bild av ideell sektor, vad är den och hur ser den ut? Och då finns ju bra forskare kring civilsamhälle, bland annat Filip Wikström och de olika forskare som senaste 15 år doktorerat kring civilsamhällets struktur och ekonomi och uppsättning. Allt från hur stor är ekonomin, hur stor är samhällseffekterna, hur många ideellt engagerade finns det, hur många anställda finns det. Bara släppa en liten bild kring det så vi har samma gång. Just nu försöker man hitta pengar från forskningshåll till en ny studie kring detta. Det är SCB-uppgifter som Filip Wikström och tror det är Stefan Einarsson. De är två bröder, jag bland annat gjort dem. Två forskare, båda heter Einarsson, båda är från Handels, båda har doktorerat i ideell sektor. Jag tror det är Stefan Einarsson och Filip Wikströms siffror. Och de har några på nacken, men det här har gått upp till fler ideella organisationer idag. Det är nästan 200 000 ideella organisationer som finns. Så det är en stor sektor, bra rekryteringsbas för facken som söker nya medlemmar. Och det är en växande andel anställda. Det kan också sägas. Så idag är siffran snarare 150 000 anställda. Det finns inte en exakt siffra, men det här var siffrorna, en uppskattning av siffrorna för ett antal år sedan. Och det jag vill visa med den bilden är att ideell sektor är väldigt stor samhällsekonomiskt. Den är stor strukturellt.
Nästan alla av oss är medlemmar i minst en ideell organisation. De flesta som är medlemmar i 3-4. Kvinnor lägger mest tid på både det obetalda och det betalda ideella arbetet. Ni är med på bilden lite, men det får få en bild. Och då kan man säga att av de här 180 000 så har 15% anställd personal. Så när vi arbetsgivare tänker, hur ska vi göra oss? Så kan man säga att i de här siffrorna ingår från de som har en kanslist på 30% i idrottsföreningen lokalt. Det är oftast, så ser den genomsnittliga arbetsgivaren i deras sektor ut, den är liten. Och sen har vi mastodontorganisationer, fackförbund, studie, politiska partier, Svenska kyrkan är ett undantag med 20 000, de var innan statliga som bekant. Eller Barn och Röda Korset, Världsnaturfonden, Plan och alla de här. Det är stora organisationer, men den genomsnittliga arbetsgivaren har ingen, den har 1-2 anställda. Det är det snittet. Och en omsättning kanske under 1 miljon. Idea kan bara säga att den genomsnittliga arbetsgivaren där hade 1-3 anställda. Över 50% hade det. Sen finns vi stora drakar som är väldigt stora. Det är strukturen. Men om man pratar låg lönesättning, lönekriterier, så är det ändå viktigt att se det som att oavsett om du har en anställd eller om du har 500 eller 23 så behöver du förhålla dig till lönepolitiken. Lönekriterier som finns på något sätt. Det finns en makrobit. Jag tänkte också rama in och försöka visa på den här bilden. Vad är det som påverkar det hela? För man kan börja där. Man kan inte börja prata om bara så här, hur ska vi förhandla lön. Man ska prata om liksom samhällsfaktorerna kopplat till den enskilda organisationen. Den enskilda individen då. Men om vi börjar med det allra närmsta. När jag skrev den här boken så gjorde jag så att jag gjorde det för att jag ville kika på. Jag hade ett intresse av att utforska hur funkar personalarbetet i del sektor. Det fanns ju en massa myter om hur det är. Eller vem eldsjälen är. Men det fanns också en massa idéer jag hade kring hur unikt personalarbete i ideell sektor var kontra i företag och offentlig sektor. Och då bland annat så, för att ta reda på det så kollade jag såklart forskning. Andra som har skrivit bra saker. Men jag upptäckte att det fanns ett stort svart hål. Det fanns väldigt lite kunskap om just HR-arbete i ideella organisationer. HR, personalarbete. Jag använde dem omväxlingsvis. Och då ställde jag, då gjorde jag så att jag kikade på och träffade representanter för 40 ideella organisationer. Ställde frågor till dem, chefer, fack, inte så många fackliga representanter men några. För jag speglar kanske med ett ledningsperspektiv på HR-frågor. Chefer på olika nivåer, generalsekreterare, verksamhetschef, kommunikationschefer. Men också ordföranden, för de är ytterst, styrelsen är de ytterst ansvariga, det känner ni till. Men styrelsen är ytterst ansvarig för arbetsgivarpolitiken. Och det som utkristalliserade sig då var en bild av vad motiveras den enskilda av? Jag kallar det här eldsjälen eller medarbetaren. Men jag kallar medarbetarna. Och då kan man ju säga att det jag fick beskrivet för mig stämde ganska väl överens kanske om mångas bilder. Och det finns fler grejer jag har plockat ut det jag tycker har varit kärna. Och det som visar sig, den enskilda motiveras ytterst av värdegrundsideal. Alltså någon slags idealitet om att rädda världen. Inte att man inte motiveras och vill ha lön. Det är någon slags, det vill alla ha. Det är en grundförutsättning. Inte heller att man inte vill ha kompetensutveckling eller att man inte vill bli mobbad. Det låter så basalt, men det finns ju mobbing på arbetsplatsen. Så det är klart att man motiveras av att må bra, det vill säga. Men om man tittar krasst så var det otroligt tydligt att ur ett arbetsgivar- och arbetstagarperspektiv så motiveras man av en inre drivkraft. Någon övertygelse som på något sätt är bortom kanske ibland sin grupps uppgift eller sin yrkesrolls uppgift eller det du håller på med för dagen. Inre belöning, inre motivation. Gjorde också så att jag kollade på Universum. Ni vet det här undersökningsföretaget som gör massa studentundersökningar årligen. De intervjuar någonstans mellan 15-20 000 tror jag, om det är med enkätversionen då. Så de skickas till blivande anställda. De utser också årets arbetsgivare, jobbar med employee branding grejer. Det företag betalar för att få vara med. Det är också intressant. Så bara som betalar så kan bli attraktiva arbetsgivare. Men i alla fall. Där hamnar ofta Google, IKEA och sådana företag i topp. Då kan man väl säga Amnesty kom femte plats ska sägas för att jobba inom vissa branscher. Det var också intressant. Bland jurister samlar Amnesty tror jag på femte plats. Men det jag vill komma med detta är att jag kollade på de resultaten de hade. Beställde resultat kring vad kännetecknar människor som vill jobba i ideell sektor då, men som inte gör det ännu. Och det de kunde se var att om de jämförde genomsnittsstudenten inom oavsett samhällsvetenskap eller naturvetenskap och andra områden så kunde de se att det fanns en skillnad i att människor som vill jobba i ideell sektor motiveras till 66%, de satte en siffra på det, av ett högre syfte, ett högre ideal, alltså ändamålet, varför verksamheten finns,
Med den genomsnittsstudenten, inte minst de som jobbar i företag, så låg det någonstans mellan 20-30. Som arbetsgivare skulle jag säga, här har vi vårt rekryteringserbjudande. Är ni med? Alltså, vad motiveras du av? Vad behöver du som chef vara skicklig på i ditt ledarskap? Är det inte att alltid ge bäst lön, inte att ge dålig lön. Men du behöver jobba med andra verktyg än lön. För att de som kommer till vår sektor i första hand motiveras inte av lönen. Om du har 22 000 kommer du att vara missnöjd med lön, för då vill du ha 25 eller 35. Har du 41 så vill du ha 45. Men grunden är att det fanns en stor diff för människor som jobbar och vill jobba i ideell sektor. Den andra, tycker jag är lite tråkig grej, men intressant var att de kunde se i universum att företag, diffen mellan de som vill jobba i ett företag och de som vill jobba som anställd i ideell sektor skiljer sig lönemässigt åt. Det kan vara en jurist, det kan vara en ekonom, det kan vara en personalvetare som har då fyllt i. Då vet ni vad man i snitt vill ha i ingångslön mer eller mindre än den genomsnittliga studenten som söker jobb? Vet ni vad snittet var? Tror ni för först att det var högre än snittstudenten eller lägre? Lägre rätt. Hur mycket lägre? 5 000, 8 000. Tänk att det är studenter och ingångslön. 5-8 är ganska mycket, men okej. Okay. Nej, runt 1400 kronor. Detta var 2011-2012. Men fantasin om att det är sämre betalt finns, det är det jag kom fram till redan innan du kom in i ideell sektor, hos de som vill jobba i sektorn. Och det är faktorer då. Jag säger detta för det spelar ju roll för en arbetsgivare när en arbetsgivare i alla fall vet om förutsättningarna. Eller vet om att det är andra faktorer än bara lön du behöver jobba med. Lön är sjukt viktigt, men du behöver jobba med mycket, mycket mer. Går vi vidare då? Lön. Nu har sett det så här. Det här kännetecknar den enskilde medarbetaren, så som den ser ut på individnivå. Titta på vad som påverkar, det kanske du kommer in på annars lite. Alltså det finns ju sånt i makrovärlden runt omkring. Då kan man säga att det finns en massa lagar och avtal. Lagar så är det såklart, vi har i Sverige som ni känner till inte lägsta lön enligt som riksdag och regering beslutar. Det skiljer ut oss från många andra länder som har en lägsta lön. När man säger att minimilönen i USA är, vad är det, $9 per timme. Jag får inte säga, men den är inte $25, det är typ där någonstans mellan $8 och $10. Det är ganska lågt. Det är inte så många anställda i Sverige som tycker att, vad är det, 9 gånger 7, 63 kronor i timmen är jättehög lön. Men den sätts där på annat sätt. Vi har kollektivavtal som i regel sätter basen. Även om det inte är så många som ligger på basen eller det minsta man kan ha. Men vi har inget maxtak. Så i teorin så har du som arbetsgivare att förhålla dig till lägsta lönen, men inget tak. Det är grunden. Sen har du ju i regel kollektivavtalen. Jag sa ju kollektivavtalen lagar, men kollektiv finns i lönesättning. Där sätts ju ofta procenten och till exempel vad får varje individ som är medlem i den avtalsslutande fackliga parten som individgaranti. 250 är det i år, va? 230 på IDEA. Någonstans där. 230 eller 250. Det ligger någonstans där. Ja. Får jag ställa en snabb fråga? Ja. Har du någon siffra på hur stor del av de som jobbar i ideell sektor som är täckta av kollektivavtal? Nej. Det låter jag vara annars. Det är också en intressant grej. Men man kan säga att om man tänker sig att det är 145 000 anställda, skulle man kunna tänka sig att om man tittar på, facken kan säkert göra en bedömning av hur många medlemmar de har relativt 145 000 anställda. Som arbetsgivare kan vi som arbetsgivarorganisation titta på hur stor andel är anslutna. Jag skulle säga att nästan alla stora organisationer är anslutna. Kollektivavtalsanslutningen, vad ligger den på? Någonstans runt 80-90% i Sverige, va? Någonstans där. Vad sa du? 80, ja. Så jag tänkte på det här som du sa, att de flesta genomsnittsarbetare jobbar ändå på väldigt liten. Mm. Precis. Och där, det är det som är grejen. Vi stora skiljer oss från lönepolitiken och kanske formaliseringen och kriterierna. För att där kan man inte ha det. Styrelsen har glömt bort att de har en anställd ibland och tänker, just det, shit, vi har arbetsmiljöansvar. Lönerevision går bra. Kontra då en större organisation där det är nästan som ett företag eller en kommun eller en myndighet faktiskt, får man ju säga. Idéerna. Man är professionaliserad på ett annat sätt. Och så finns ju också organisationens interna prioriteringar, interna lönekriterier. De spelar också stor roll. Så det är ett samspel mellan det centrala lönekriteriet, de lokala lönekriterierna, om det finns. Det är inte alltid så att det finns, men ibland finns det. Och sen finns ju då relationen då mellan den enskilde och chefen. Det kan vara individuell förhandling om man har det. Eller ska det vara ett lönesamtal, eller om man representeras, som ni vet, av sitt fack. Utan att man alltid har samtal och förhandling på individen. Det är liksom strukturen. Det är grundstrukturen varje arbetsgivare förhåller sig. Och egentligen varje anställd också. Tittar man då, vad är generella utgångspunkter? Jag kommer in på det, för det är egentligen det som kanske är det viktigaste.
när vi går vidare. Det är det viktigaste, men det är en viktig komponent. Du har skrivit där 19 000, 27 000, 48 000. Vad är en rimlig lön tycker ni för någon som jobbar i ideell sektor? Prata med varandra i en minut, två och två. Vad är en rimlig lön för någon som jobbar i ideell sektor? Sitter ni långt från varandra närmare? Vad är en rimlig lön? En av våra fonder är Okej, jag avbryter det där bara för att ge mig en siffra. Vad ska en anställd tjäna? Hjälp mig. Nu är jag arbetsgivare. Är det 19, 27 eller 48? Grundlönen om du är över 24 tror jag till exempel på idéavtalet ligger någonstans där runt 19, 20. Så en anställd arbetsgivare måste inte betala mer än 19 i teorin. Men vad är rimligt? Det beror på. Det beror på, såklart. Ja. Går det att sätta en rimlighetssiffra på det? Nej. Nej. Varför men kanske det? Något lägre än privata sektorn. Kanske något lägre kan man utgå. Ja. Men det beror på... Precis, ta det med, det är ett bra argument. Men det beror på liksom allt erfarenhet, utbildning, vad det är man ska göra. Har man extremt specialkompetens för just en position som gör att man kanske borde få högre lön just för att man passar in i alla kriterier som man verkligen vill ha. Just det. Men är man nyexad så kanske så ska man ju ha lägre. Alltså, allt som spelar in, det går inte att sätta en siffra. Nej, men om du skulle välja vilken av de här rimlig. För det är precis det som är arbetsgivarens jobb. Mellan 27 och 48. Mellan 27 och 48. Inte lägre och inte högre. Nej. Men när man är nyexad så kan man ju inte få 27 heller, tänker jag. Okej, okay. Vi tar fler perspektiv. Vad tänker ni där bak? Har ni pratat? 19, 27 eller 48? Ja, alltså vi resonerar på samma sätt. Att det beror på vad man har för roll, hur stort ansvar man har och så vidare. Och så vidare. Men så vi tyckte egentligen att det inte går att sätta någon sån siffra. Det beror väldigt mycket på. Vet du vad det är? Det som är spännande här är ju, om jag tar sett på mig min tidigare när jag satt i styrelse för en av de stora arbetsgivarorganisationerna. Det är Arbetsgivaralliansen, det är DEA, det är KFO. Och som Svenska kyrkan finns Svenska kyrkans arbetsgivarorganisation. Och en studieförbund som är studieförbundet. Studieförbundens samhällsorganisation. Det är fem praktiker som är de stora arbetsgivarorganisationerna på del sektor. Då kan man säga så här. Precis så resonerar arbetsgivaren när man säger vi vill inte ha någon procent, vi vill inte ha någon individgaranti. Precis det ni säger är ju så som arbetsgivarna i teorin i alla fall resonerar. Absolut inte alla, en del tycker det är extremt bekvämt med procenten. Då vet de vad utrymmet är. Spara jobb tycker många. Det är därför man har kollektivavtal på också. Att det ska finnas en gemensam ram som speglar arbetsmarknaden på något sätt. Och sen individgaranti, det gillar ingen arbetsgivare. Det är utgångspunkten också, som arbetsgivare i en förhandling. Det gör att man har mindre att fördela av potten till folk. Det är liksom arbetsgivarens generella utgångspunkt. Och det är precis så här arbetsgivarna tänker. Okej, lägsta lönen är ju 19. Okej, nu ska jag tänka en kvalificerad jurist eller en ekonom. Kommer den att köpa 19? Den har jobbat 25 år, 10 år utomlands. Nej, sannolikt inte. Om den är inte extremt desperat. Det finns inget jobb och arbetslösheten är 49%. Så är det inte så. De måste säkert pendla mellan 27 och 48. Om man tar det realistiskt. Men ramen är 19-20, någonstans där, är det arbetsgivaren måste. Och nu tar jag det bara för att driva det. I teorin måste inte arbetsgivaren betala mer. Men ingen arbetsgivare kan jag anställa. Ni kommer säga ja. I utgångspunkt kan jag till och med få högre A-kassa med utfyllnad än 19. Så är också realiteten. Men jag tar det bara för att driva det. Det är liksom extremt.
Och så är det så här, lönerevision eller lönesättning, det är en extremt speciell situation för medarbetare och chef. Plötsligt ska man en gång om året, som det ofta är strukturen då, hoppa in och så ska man spela rollen av arbetsgivaren och så ska man spela rollen av en anställd. Eller så, om det nu är så det ser ut, individuell löneförhandling. Det är en svår situation. Många chefer rankar som den svåraste relationen man har. Det är lönesamtal, lönerevision. Jag kommer in på varför. Men så, och så en del medarbetare tycker också det är otroligt jobbigt. Ska du sitta med en chef som du inte tycker om, som har en dålig relation till, eller när jag bråkat ändå, är det jättejobbigt att gå in i ett lönesamtal, en löneförhandling. För du kanske inte känner att det kommer ge dig så mycket. Men du ska ändå ha det, för det kanske finns en formell process kring det. Så det är svårt med lönerevision, tycker både anställda och förutom, jag skulle säga att toppresterande tycker alltid är kul med lönerevision. Det är så, för då får du bekräftelse. Är det speciellt svårt i det du är bransch? Jag tycker inte det. Men jag kommer in på varför jag tror det kan finnas utmaning. Men jag tror inte det är speciellt svårt. Jag tror det har att göra med arbetsgivarens förberedelse och den anställdas förväntan. Och det är diffen dem emellan som det hela handlar. Och där kan det ju vara så att om du utgår från att lönenivån, man kan säga att till exempel en del organisationer har uttalat att vi ska ligga i paritet med offentlig sektor. Jag ska säga att det är väldigt ovanligt att organisationer uttrycker sig så. Det är väldigt ovanligt. Som individuell differentierad lönesättning är ju på individnivå. Det kommer inte alltid att spegla in det. Men det kan finnas politiska skäl eller interna skäl att man säger att vi vill spegla oss mot den sektorn hellre än näringslivet till exempel. Lönen är också en symbol. Den är också en realitet. Det här är arbetsgivarpolitik. Lön är ett av de viktigaste instrumenten. Belöningsinstrument om man så vill. Det heter ju belöningsinstrument. Lön är också en bedömning av din prestation. Det är några läskiga grejer man sätter siffror på. Så här mycket är du värd i pengar för mig som arbetsgivare. Krasst sett så är det så här. Det här är du värd. Här har du 27, 19 eller 48 000. Det är du värd för oss just nu. Sen kan du vara värd mer hos någon annan. Eller mindre hos någon annan. Utifrån ett arbetsgivarperspektiv. Det som arbetsgivaren också tänker och som en generell utgångspunkt är du en normalpresterare i den meningen, någon slags, som ni ritar med ett normalfördelningskurva så här, så kommer det vara så att merparten ligger inom normalfördelningen. I snitt så kanske, om man tar normalfördelningsidealet, så ligger 16% under och 16% över. Och så ligger diffen däremellan inom normalfördelningen då. Det betyder att det, utgångspunkten är inte att alla ska ligga på 5000 årlig lönerevision. Det ställer till det för arbetsgivaren. Så är det. Kollektivavtal och utan kollektivavtal gör skillnad, ganska stor skillnad. Utan kollektivavtal ska arbetsgivaren sätta en jättemycket lägre lön. Det finns ju tyvärr i jättemånga branscher som har jättestor låg facklig anslutning och där människor utnyttjas. Hotell och restaurang i vissa fall. Bärplockarna är det vi varje år hör. Där människor lokalt visar medmänsklighet och säger att vi hjälper att komma hem. När någon svensk arbetsgivare har lurat sina potentiellt anställda då. Det finns ju branscher som är väldigt sunkiga och arbetsgivare som är sunkiga. Men i regel så hoppas jag på att arbetsgivarna tänker ändå så här. Vad är normal? Vad är över och vad är under? Det är också en utgångspunkt. Arbetsgivarna måste bedöma det på något sätt. Lönesättning är en grund. Utan bra lönesättning och legitim sån så ställer det till en massa trubbel mellan fack och arbetsgivare, mellan enskild och chef. Så är det. Och lönesättning är inte objektivt. Det är också en av de viktigaste utgångspunkterna. Det är subjektivt. Jag kommer komma tillbaka på det. Det är en av de viktigaste bitarna. Det är subjektivt. Är ni redo för chefens utmaningar? Sen ska vi ta medarbetarens utmaningar. Och sen ska ni få bedöma. Jag kommer inte gå in i detalj på alla utan lyfta ett par då. Men det här är ett antal. Det finns fler på chefens utmaningar. Där jag jobbar idag så hade vi förra veckan träning i att göra lönesamtal. Vi vill se vad kollegorna här säger om det är något utslag eller inte, men man behöver träna för att bli bra. Man blir inte maratonlöpare om man inte tränar sjukt mycket innan. Man blir inte en bra löneförhandlande chef om man inte tränar en hel del innan också. Eller lär sig grunderna. Då kan man ju säga att lön, det är så här, du ska som arbetsgivare stå upp och ha en massa lojaliteter parallellt. Och det är utmaning. Du ska ha lojalitet med organisationens arbetsgivarpolitik, med kollektivavtalet som ni har kollektivavtal. Du vill vara lojal med gruppen. Det här är port för gruppen, det här ska vi lönesätta och du vill vara lojal med individen. Och inget av detta kommer gå till 100%. Det är arbetsgivarens utmaning. Du kommer fallera i din lojalitet på alla nivåer. Men du försöker upprätthålla den så gott det går. Den individuella differentierade lönesättningen ställer alltid till det, tycker alla arbetsgivare skulle jag säga. För det innebär att man har aldrig det utrymmet fördelat som man vill ha att fördela i pengar. Och en annan utmaning som är jätteklurig är
att nå en acceptans för en okej lön, om det nu är lönerevision, hos både medarbetaren och organisationen eller chefen. Det är en svår grej. Inte bara att båda ska gilla den. Gilla tror inte man har som chef som mål. Man utgår från att medarbetaren inte är nöjd. Det är utgångspunkten. Alla vill ha mer. På individnivå. Det är så. Så man har egentligen från början redan ett helsike att gå i mål. Ingen kommer bli nöjd, men jag ska ändå försöka göra det. Det är arbetsgivarens liksom dilemma. Och så vet man också att det kan uppstå en massa ilska på vägen. Om den enskilde inte får vad den vill, eller om den tar det till kollektiv nivå, så kommer ju arbetsgivaren veta att då får man jobba på flera fronter för att nå detta i land. Nu speglar inte detta rätt eller fel, bra eller dåligt, men så här ser arbetsgivarens utmaningar ut. Vänder vi på kuttingen, så tänker jag att en del utmaningar är gemensamma både för medarbetaren och chefen, eller för arbetsgivaren och medarbetaren. De är markerat här. För mig som är färgblind tror jag att det är rött. Ja. Det är också en jätteutmaning för den enskilda individen. Inom, om du går på individuell sektor. Det här med individuell differentierad lönesättning kontra upplevelse av rättvisa. Och att kollegan ska inte få så mycket mindre. Jag vill ha bra, men kollegan ska inte ha dålig lön. Det får medarbetare som säger. Jag vill att min kollega har dålig lön. Däremot så vill man gärna ha mer än kollegan. Men man vill inte att kollegan har dålig lön. Det är också utgångspunkt, ska jag säga. En annan är lojaliteten, den kollektiva lojaliteten kontra den individuella lojaliteten. Där ställer ju såklart det här med individuella förhandlingar, det är lite på sin spets. Och representativiteten, det kanske du går in på lite mer än vad jag gör eller ska göra. Men det blir en utmaning i individuell förhandling kontra den kollektiva representativiteten. Man har inte alltid samma koll när det är individuell förhandling som fack som kanske har. När det är kollektiv förhandling för en grupp människor. Sen är det här med, du kanske tycker att du har gjort ett fantastiskt år. Och chefen tycker du har presterat under genomsnittet. Så kan en normal situation vara. Men förhoppningsvis är det så att ni har en likvärdig bedömning. För den bästa värda har organisationen tydliga kriterier som ni är transparenta och som gör att ni kan bedöma likvärdigt. Det är inte alltid fallet. Men utmaningen är att du och chefen kanske inte värderar. Säg att du har gjort det som du har prioriterat utifrån vad du upplever är det viktigaste för organisationen. Och så säger chefen, men det var inte detta vi pratade om i medarbetssamtalet förra året. Då är det här. Ja, men jag hann inte riktigt med det. Nej, sorry. Därför blir det den här lönen. Alltså det är en utmaning där. Din bedömning och chefsbedömning. Och sen är det också utmaning att känna sig nöjd. Vet ni vad? Det är den enda frågan man som arbetsgivare vet att man aldrig ska med en medarbetarundersökning. Det är du nöjd med din lön? Jag har jobbat mycket med de här grejerna. Och min förra arbetsgivare så ställde jag första gången frågan så här. Men ska vi inte ha med frågan? Det var spännande att veta. Många är nöjda med sin lön. Så undersökningsföretaget. Inte en chans, inte en chans. Du får inte. Och jag tror inte ens facket vill ha det, för de vet att ingen är nöjd. Och det var med så här, du ingår i spelet, man är inte nöjd, man vill ha mer. Man vill ha 19, 27, du vill ha 20, 29, 49. Ställ en fråga, du vet svaret. Och då är det en utmaning för den enskilda att känna sig nöjd, även med en liten ökning. Eller med ett litet löneutrymme. Detta skulle jag säga, inte alla men några av medarbetsutmaningar. Slutligen då. Lönekriterier. Jag ska snart få ut en bedömningsmall. Du ska få 5 minuter för att träna. Och då tänker jag så här. Jag har varit med och jobbat fram i organisationer. När jag skrev idéburen chef. Och även innan dess har jag tagit del av. Jag läste så mycket policies, checklistor och bedömningsmall och allt. Så jag var så trött. Jag vill inte läsa en policy på ett halvår. Jag var jävligt trött på policies. För jag läste 40 organisationers bizarra mängder personalhandböcker. Jag kände mig som så nördig som det inte fanns. Det var jättekul stund. Men sen kände jag inte policy på ett halvår. Liksom. Men en av grejerna jag kikade mycket på var till exempel bedömning av medarbetsprestation och till exempel lönerevision. Och då samlade jag in en massa organisationer som var snälla och bidrog, flera av dem som finns som jag undersökt då. Och denna bedömningsmall ni snart ska få träna på, det är från den organisationen, ser ut exakt så här. Jag har stilistiskt gjort om den, men kriterierna är exakt om och bedömningskriterier, prestationsbedömningen är exakt om. Och då kan man säga att i en organisation så är också en utgångspunkt att lönebedömningsmall eller motsvarande och lönekriterier finns ju till för att minska subjektiviteten hos arbetsgivarna, så att göra irrationella eller dåliga bedömningar går på magkänslan. Men jag tycker inte om dig, du får en dålig lön. Det är ingen höjd att kommunicera eller sätta ut från, skulle jag säga. Men den är också så, den är inte komplett. Så bedömningen kommer fortsatt vara subjektiv. Och vad en bedömningsmall ofta syftar till är att försöka minska subjektiviteten och öka objektiviteten. Det vill säga så att du vet vilka grunder lönen sätts och vad den prestation under snittet, på snittet och över snittet innebär. Det är det som ofta är grunden och att det är tydligt uttalat. Sen kommer det alltid finnas och ska finnas tolkningsmöjlighet. Det skulle jag säga. Tydligare.
delar ut den här. Ta varsitt ex. Då ska ni få en liten instruktion. Skicka bakåt. Och den bedömningsmallen ni har fått ut då. Ska snart berätta vad ni ska få göra med den. Den har jag hämtat från en organisation. Vi kan kalla den. Jag tror i boken jag kallar den organisation 2. För jag använder ett par olika exempel. Det är därför det står organisation 2 där nere. Då är det så här. Det är 9 lönekriterier. Och då är det så att i den här organisationen så har de en bedömning på en 4-gradig skala som är öppet i organisationen, både för medarbetare och chefer. Så att medarbetare och chefer förbereder sig på samma sätt inför en lönerevision och lönesamtal då till exempel. Och då är det de skalarna, så skalan är att presterat mindre bra, presterat bra, mycket bra eller utomordentligt. Och som ett stöd för organisationen så har man också tagit fram i poäng. Detta är också ett sätt att inte 100% täcka in, men försöka poängsätta vad det landar i. Så att man får en totalpoäng på ett vis. Då är om man slår ihop det, 9 gånger 4, det är 36 poäng. 36 är max. Då har man utomordentligt på varenda kriterie. Det är liksom någon slags ideal, kanske få kommer uppnå. Men enligt normalfördelningen, enstaka då. Min fråga till er är egentligen att ni ska få göra bedömning. För jag antar tillbaka den här till er organisationen om ni tycker det är spännande. Men det är egentligen att ni ska få en uppgift att prata i grupp om 4 och 4. Eller 3 och 3, ni vänder er till den ni sitter närmast. Och så vill jag att ni kollar på, går det att tillämpa de här lönekriterierna rent krasst? Går de att tillämpa? Är de tillämpningsbara? Och hur fungerar det att göra en prestationsbedömning utifrån skalan? Alltså under snittet, över, utomordentligt. Prata om de sakerna i 4-5 minuter. Förvänd er om ni modiga som inte sitter närvarande. Och det är ju en del av det som är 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 en del av det som är
Okej, detta ska sägas krävs klart med tiden 5 minuter, både på individnivå och kollektivnivå. Men jag tänker att jag vill höra några reflektioner kring att smaka på detta. Och jag kan säga att den här bedömningsmallen, jag ska säga om jag jämför ideell sektor apropå, vad kallar vi det? Nej, när man ska löneförhandla, så vill jag säga att merparten av organisationerna har inte en bedömningsmall, stor eller liten. Men de organisationer som har, oavsett om den skulle jag säga är fantastisk eller okej, upplever regel både anställda och arbetsgivaren att det är lättare och mer legitimt och lite mer öppet hur bedömningar faktiskt görs. Sen ska sägas, jag har valt medvetet att inte göra, jag har skrivit om hur man kan utveckla den mycket, mycket mer. Men jag har tagit med den här, för denna i mina ögon är inte, det kanske ni märker, den är inte komplett. Den är inte på något sätt perfekt heller. Men den är ett försök i en organisation att göra det mer tydligt. Det här var ni kriterier, så här bedömer vi dem. Och sen så är det såklart sånt som inte står där. Men min reflektion är, går det att tillämpa kriterierna? Är de tydliga, lättbegripliga? Kommer de tolkas lika av alla? Ja. Jag tycker många behöver definieras. Definieras. Alltså som resultat och skicklighet. Ja. Och resultat är väldigt beroende på vad du har för tjänst. Ja. Mm. Man ser det så vissa har ju i sin tjänst att du ska dra in x antal miljoner. Precis. Medan andra ska göra påverkansarbete där vi ser ett resultat om 5 år, förhoppningsvis. Precis. Liksom. Det är svårmätbara. Ja, liksom. Ja. Då går inte det att mäta. Då måste man ha liksom, vad är resultat för mig just. Precis, just det jobbet jag har. Och skicklighet är ju samma sak. Det beror ju på så väldigt många olika parametrar. Just det. Och sen så det vi pratade om också var sånt som initiativkraft kan ju också vara väldigt beroende på om. Alltså man kan ha väldigt mycket idéer och vilja göra nya saker, men då får man bara höra att nej, men det är inte prioriterat. Vi har inte det i vår arbets. Alltså då kommer det också tillbaka. Ja, för nu kommer vi in på det här svåra. Det här är en jättekomplex materia. Man behöver verkligen bearbeta. Men en sak som inte står här är ju hur är de viktade? Bara som ett exempel. Om vi tar våra centrala lönekriterier, de flesta centrala avtal, så ser de rätt lika ut på en 2, 3, 4 punkter. Och så kanske de diffar lite. Och då kan man säga, i regel står det ofta, rätta mig om jag har fel, jag vet inte om ni svenska ingenjörer har det, men ofta står det så här, prestation, det står någonting om prestation, i alla fall, på ett eller annat sätt, uttryckt ofta i centrala kriterier. Och i organisationer så blir det då viktigt att värdera, om nu är de här 10 och det står till exempel prestation här, eller det står resultat, står det också intressant, resultatskicklighet. Då bör man ju tolka, vad är en prestation eller vad är ett resultat? Och är det 30%? Det är också en aspekt. Bör man klura lite så här, ska det vara så att vi försöker sätta procent på dem? Här är 100%. Vi fördelar 25% på resultat, 15% på skicklighet, 5% på initiativ, eller vad man nu kan göra.
Det är också en väldigt viktig del i processen. Ju mindre man diskuterar det, ju mer subjektivitet eller rätt att tolka och tillämpa för oss som arbetsgivare. Och jag ska säga att vi som arbetsgivare, om nu har på mig en tydlig arbetsgivare, att vill aldrig kompromissa med att kunna få göra den tolkningen. Vi vill inte uttala och ska kunna ha frihet med att sätta procenten. För det kan skifta på lönerörelser. För man kan väl sätta olika grejer. Men att förstå kriterierna och att det finns en viktning och att det ska göras en viktning, det är inte alltid lätt. Det kommer ju fler kommentarer. Jag fastnar lite för det här med mätbarheten. Okay. De här två som heter förmåga att etablera underhåll och kontakter och beskriva och kommunicera organisationen. Det tycker jag är lite svårt, för att ofta så kan det ju vara så att folk är ute och sysslar med just de här sakerna. Men hur ser man det som chef? Så är det 40 nya kontakter på LinkedIn det senaste året? Eller är det antal organisationer man har mött? Eller vad är det? Det är ju någon feedback från alla de som man möter, och det händer ju inte liksom oftast i alla fall. Absolut. Den tycker jag är svår. Den är svår. Fler reflektioner. Jag är säker på att ni har många. Ja. Jag tycker det handlar ju väldigt mycket som medarbetare att kunna visa på det arbete man gör. För alltså, till exempel de här mer svårmätbara kriterierna då. Man kan med exempel berätta att det här har jag gjort under det här året. Så det faller ju mycket på hur man motiverar det arbete man har gjort. Just det. Jag tänkte att jag ska strax släppa in Anders. Vi ska byta perspektiv. Men man kan säga så här. Att den här lämnar mycket önska. Men den är i regel bättre än att inte ha en. Och jag säger det så tydligt. För vad de har gjort tydligt i den här organisationen 2. Det är en ganska välkänd ideell organisation med. Ja, inte 10 anställda men inte heller 100 utan någonstans där mellan. Och då kan man säga vad de har försökt göra är att vara tydliga med så här kommer vi bedöma dig som enskild. Vi gör en bedömning och vi kommer att rangordna dig. För annars är det väldigt svårt att sätta lön. Annars får ju alla 2,5%. Och så skiter vi i att ta hänsyn till prestationen eller kriterierna som faktiskt finns. Sen skulle jag säga att många organisationer som tar det här vidare går ju vidare och börjar definiera vad innebär mindre bra, bra, mycket bra, utomordentligt. Och det måste man inte göra per tjänst, utan man behöver skriva dem, skulle jag säga, per organisation så pass tydligt att de kan tillämpas oavsett tjänst. Det är ofta utmaning. Och sen behöver man tillämpa dem på respektive tjänst. Så varje chef behöver i sin tur man har där tillämpa kriterierna på varje individtjänst. Oavsett om tjänsten är assistent, verksamhetsutvecklare, kanslist eller chef av något slag. Men det saknas ju en del i mallen, absolut, för att vara, skulle jag säga, ännu bättre. Ja? Jag funderar lite grann på den här, alltså kriterierna i förhållande till lönepolicy, som jag gissar att det är ännu vanligare kanske att man har policy men inga kriterier. Men jag har inte själv suttit med sådana här kriterier någon gång och skattat mig själv. Men däremot så har det funnits lönepolicy där de här kriterierna finns med. Jag tänker jag ska att det finns ju en fara med att man poängsätter. För då tror jag att det finns många arbetsgivare också som, ja, du hamnade i 20-25, då ska du ha. Alltså, just det, man kan säga att kriterier. Ja, vad var din fråga? Alltså egentligen själva poängsättningen i förhållande till att bara ha en diskussion om tydliga, alltså specifika saker i lönepolicy. Jag tänker inte bara, så jag tänker att jag ska också lämna över den frågan till Anders snart, va? Men man kan väl säga i korthet att ofta är det så att bedömningsmallen är inte kriterierna, utan det är bara en tillämpning av lönekriterierna som i sin tur i regel står i lönepolicy. Det vill jag säga, så mallen är bara ett verktyg. Men precis som du säger så är det ju viktigt. Det måste ju också varje organisation klura på. Ska vi kvantifiera? Och vad händer när vi inte gör det? Eller vad händer när vi bara säger, vi har de här, vi kan göra så här. Vi kör de här kriterierna. Skit i allt det här. Grupp dig som chef. Här är de. Go. Kör så gott du kan. Det är det andra alternativet. Jag måste hålla där känner jag för att släppa in Anders. Och det kommer finnas lite tid för frågor till oss båda i slutet. Men jag lämnar där. Anders. Okej, Anders Boström heter jag och ska ge perspektivet, den fackliga perspektivet, inte arbetsgivarperspektivet. Jag jobbar på Sveriges Ingenjörer och som ombudsman och där är jag avtalsansvarig för teknikarbetsgivare, alltså Sveriges Ingenjörers avtal med teknikföretagen. Så det är ju ganska långt ifrån den här sektorn. Men jag är också ordförande i Akademikerföreningen på Sveriges Ingenjörer. Så att jag är facket i facket. Så att det är lite det perspektivet som jag ska ha när jag diskuterar med er här.
Men jag tänker så här. Det här med rättvis lön. Vad är det egentligen? Det är ju ingen lätt fråga. Det finns en del forskare som har försökt skriva om det här. Men det är svårgreppbart. Man skulle kunna, när man är i en sån här församling, säga att rättvis lön. Lön i samhället behöver sättas utifrån den nytta man gör för samhället. Och då skulle man kunna tänka sig, vad bidrar ni med till samhället? Ni som jobbar i den ideella sektorn. Är det mera viktigt att, vad ska vi säga? Tillverka en mutter. Än att hjälpa barn i nöd. Det är ju en värderingsfråga. Och det är väl där som ni måste diskutera. Alltså, hur ska ni värderas i relation till er arbetsgivare? Och hur ska er bransch värderas? Allting har ju också att göra med vad är era medlemmar beredda att betala. Och det här med arbetsgivare och arbetstagare är ju inte alltid så lätt, så att säga. Det finns ju olika sektorer som tillåter och inte tillåter. Det pågår en debatt, den är ganska publik när det gäller lärarlöner. Många anser att lärarnas relativa löner har försämrats. Och där, jag tycker jag får samma signaler från SKL, alltså Arbetsgivarförbundet, som betalar lärarlöner. Att vi måste våga höja lärarlönerna. Så alla är överens egentligen, både lärarna och rektorerna då som ska lönesätta lärarna. Att lärarna ska ha mer lön. Men varför blir det inte så? Och det är ju inte så lätt. För det krävs ju alltid kompensation från alla andra förbund. Jag representerar ju Sveriges ingenjörer. Och vi anser ju att Sveriges ingenjörer bidrar till samhällets välfärd mer än man får betalt för. Så att vi anser ju att Sveriges civilingenjörer borde få ännu bättre betalt. För titta på tyskarna, titta på amerikanerna, titta i omvärlden. De tjänar ju ännu bättre, de civilingenjörerna. Och då blir det ju svårt, så att säga, igen, vad är det vi ska värdera? Det är hela tiden en maktkamp, inte bara mellan olika sektorer, utan också mellan olika professioner. Och på Sveriges ingenjörer så representerar jag akademikerna. Och akademikerna i Sveriges ingenjörer, anser vi hör ju det här med, är vi nöjda med våra löner? Vi är inte nöjda. Ett begrepp som många arbetsgivare, både när jag är ute och diskuterar löne och lönesättning ute i företagen, det är att många arbetsgivare säger ungefär som i den ideella sektorn, vi ska inte vara löneledande. Men vad innebär det? Det beror ju på egentligen när, om arbetsgivarna samtidigt säger att vi ska ha de bästa medarbetarna som finns på svenska arbetsmarknad. Vi ska ha de bästa juristerna. Nu vet jag inte hur många. JUSEK representerar jurister, personalvetare, samhällsvetare. Och om arbetsgivaren säger då att vi vill ha de bästa, då måste man ju också betala för att få de bästa. Det där hänger inte, många gånger inte riktigt ihop. När det gäller löner och det finns olika sätt att se det. Nu har jag diskuterat lite grann, problematisera utifrån det här och visa på att allting är ju relativt. För att kunna göra en löneförändring så krävs det ju då att det accepteras av andra grupper.
Sverige har bland världens mest sammanpressade löner. På gott och på ont. Man kan väl säga så här att inom både inom Jusek och inom Sveriges Ingenjörer och inom de allra flesta Saco-förbund så säger vi att vi vill se en större lönespridning. Och där är vi ofta överens också med arbetsgivarna. Även arbetsgivarna säger att ja, vi vill ha en större lönespridning. Vi vill ha möjligheter att betala ett jobb, en god prestation betydligt bättre än en dålig prestation. Och det får ju med sig då vissa konsekvenser. Jag ska se, finns det någon penna här? Om man tittar på en lönestruktur som ser ut ungefär så där. Här är ingångslönen och här är exit. Och så jämför man det med en lönestruktur som ser ut ungefär så där. Man kan säga att det här kanske är en lönestruktur för akademikergruppen. Och det här är en lönestruktur för TCO-gruppen, om man säger tjänstemannagruppen. Om man har en lönerevision och man säger att ja, löneökningarna, utrymmet är ungefär 2%, då ska ju den här så lönestrukturen, om man ska ha oförändrad lönestruktur, då ska den öka upp ungefär så här. Men för akademikergruppen, här slutar ju, så anställs en ny. Då skapar det ett löneutrymme för den här gruppen. Och det här är antalet år och det här är kronor. Och för att man, när man blir så att säga ett år äldre också, och för att man ska behålla samma lönestruktur, så krävs det ett högre utrymme än om man har en platt lönestruktur. Har du en helt platt lönestruktur så krävs det ju ingenting i strukturtillägg. Vi vill inte prata om de här begreppen, men det krävs ändå ha en viss medvetenhet om att en brant lönekurva kräver betydligt mer för att kunna behålla kurvans läge än en platt kurva. Och vi har väl sett i samtidigt, tittar vi över åren på Sveriges Ingenjörer, så ser vi att den här kurvan börjar flackas mer och mer. Och det är det som har hänt för lärarna, även till viss del läkarna och många andra så att säga, grupper börjar få en ännu flackare kurva och lönerna pressas samman. Men hur ska man då skapa ett utrymme för de här grupperna och för er? Ett sätt det är ju att få arbetsgivarna att teckna ett löneavtal där man skriver in att utrymmet för våra grupper ska vara x antal procent mer än för andra grupper. Och det vet vi ju att det låter sig inte göras. Det är helt omöjligt. Det finns inget LO-förbund, TCO-förbund eller något annat Saco-förbund som inte är med här då, som skulle acceptera ett sådant löneavtal. Det skulle skapa konflikt, oreda i dagens samhälle. Känner ni till det här ordet normering och märket? Vad är märket för Sveriges Ingenjörer? Vi säger så här att
Ja, vi är med i de märkesätta. Vi finns ju i ett 50-tal olika branscher. På några avtal inom industrin är vi med i de märkesättande diskussionerna med arbetsgivaren. Och vi har satt märket för en 3-årsperiod. Men den är så pass låg så att den är 6,8% kan man säga att den är värd för 3-årsperioden. Tittar jag på det löneavtal som ni har, alltså Ideas avtal, så är ni uppe på, ni har ett avtal med stupstock. Och är det så att man inte kommer överens lokalt för er i den lokala processen, då ska, och det jag kan ju tänka mig att det är inte så jättevanligt att det blir centrala förhandlingar, men är det så att man har en central förhandling och inte ens där kommer överens om någon form av process eller utrymme, då finns det en stupstock i deras avtal som säger att då har arbetsgivaren rätt att fördela 2,5%. Och anledningen till, jag kan säga så här, det finns ett antal olika löneavtal. Och medlingsinstitutet skiljer på 7 olika typer av löneavtal. Och ena skalan av de här löneavtalen, det är full frihet lokalt att sätta löner. Det är det man kallar för sifferlösa avtal. I den andra skalan, det är avtal med generellt utlägg. Du sätter ut lönerna helt generellt. Alltså det är det centrala avtalet som bestämmer att lönerna ska höjas med x procent eller x antal kronor för enskild individ. Oftast har det varit symboliserat i tarifflönesystem. Det har egentligen vi aldrig använt oss av inom så att säga den privata, alltså inom industrins område. Det har funnits inom staten på vissa områden, men inte så att säga. Så det är ett avtal som vi inte, eller som jag inte behärskar, och en anomali så att säga i min värld. Men inte desto mindre så finns det faktiskt arbetsgivare som har sifferlösa avtal som kanske kommer överens lokalt att vi lägger ut det generellt. Det är generell utlägg. Så att den lokala processen kan ändå innebära, för att man har full frihetsgrad, att man lägger ut det generellt. X antal procent. Och det har vi sett nu, och det har varit ganska vanligt även inom industrin, avtalsrörelsen 2011. Det var när man hade så enormt låga nivåer. Alltså ett löneutrymme på 0,9%. Alltså det transfereringskostnaderna för att transferera de här avtalen blev för höga, tyckte arbetsgivaren. Så att det var bättre att lägga ut det generellt. Och det skapar ju också en lönestruktur och en orättvis fördelning, för då spelar det ingen roll om jag har gjort ett bra jobb eller inte. Det spelar ingen roll om jag har presterat under eller över förväntningarna. Och arbetsgivarna, de har inte heller, eller lönesättande chef om man säger så, har inte heller någon möjlighet att belöna och ge så att säga sina synpunkter. Så att vi, och det var den bilden som jag vill säga, att det här med lönerättvisa är inte lätt, men vi anser inte att det är rättvist att lägga ut löner generellt utifrån någon form av tariff. Det jag tänkte visa nu, och
Det är en bild på hur jobbar vi inom Sveriges ingenjörer? Alltså, hur jobbar facket i facket med facket som arbetsgivare? Vi har precis tagit fram ett nytt dokument till årets lönerevision. Och man kan ju säga så här, lönesamtalen hos oss på Sveriges ingenjörer, de startar nu, kan man i stort sett säga. Idag kommer jag i eftermiddag ha ett medlemsmöte där jag kommer att ha en dialog med mina medlemmar. Ungefär i Sveriges ingenjörer så är vi ungefär 130 anställda, varav 90-100 däremellan är medlemmar i något akademikerförbund. Jag företräder ungefär 88, räknade jag sist, akademiker inom Sveriges ingenjörer. Och vi har tagit fram den här lönepolicyn. Och jag tänkte bara lite snabbt visa hur vi har presenterat oss internt, så att säga, i det vi är överens om. Och som medarbetarna och medlemmarna då, så att säga, har möjlighet att förhålla sig och ta del av de tankar och idéer hur vi ser på hur en löneprocess och hur en så kallad rättvis lönesättning ska se ut. Det vi börjar med, det är ju egentligen att visa på vad är, så att säga, Sveriges ingenjör, vad är vårt enda mål, vad gör vi? Vi ska stärka de högskoleutbildade ingenjörernas konkurrenskraft, alltså det är det som är vårt intresse. Sen presenterar vi organisationens framgångsfaktorer. Där har man då, där anser vi, så att säga, att vi ska utnyttja våra resurser på ett effektivt sätt och så vidare. Vi ska se kopplingen mellan lön, motivation och arbetsresultat. Och det ska skapa engagemang och bidrag till organisationens utveckling. Det här är ju policy som vi pratar om, som Johan pratade om tidigare, att man hittar dem egentligen i alla sådana här lönepolicies. Medarbetarens framgångsfaktorer och sen också lönepolitiken. Och sen har vi ett antal löneprinciper. Och de här löneprinciperna, de bygger egentligen på de löneprinciper som vi har i teknik. Med alltså de löneprinciper som vi har gemensamt med teknikarbetsgivarna. Ursäkta, kan du förstora lite där, för jag kan inte läsa alls. Det är egentligen inte meningen att vi ska behöva... Nej, de här jag tänkte bara... slidesen att vara tillgängliga på Jusex. Jag tänker att vi skickar det till Jusex för Jusex. Okej. Okay. Det här känner ni säkert igen. Lönen ska vara individuell och differentierad. Arbetsuppgifter, innehåll, kompetens, arbetsinsatser, uppnådda resultat och så vidare. Lönen ska öka i takt med stigande ansvar. Omotiverade skillnader i lönerna, kvinnor och män, ska inte förekomma. Lönenivå ska anknyta till relevanta delar av arbetsmarknaden. Löneutveckling ska återspeglas i medarbetarens engagemang och insats för kansliets mål. Om man bryter ner det här i någon form av övergripande princip, så är det egentligen... två saker som det är. Vad man gör och hur man gör det. Det är det som bestämmer
den lön du har och den lön. Vad du gör bestämmer egentligen den lön du har. Och hur du gör det bestämmer din löneökning. Och vad du gör, sen finns det egentligen ett tredje. Vem du är har också en viss betydelse. Och det är ju så att säga, det är du som individ, din marknad. Alltså vad har du för alternativa arbetsgivare? Vad du gör bestämmer ju så att säga, och även hur du gör det. Hur du visar upp dig i omvärlden. Och alla de här tre så att säga, samspelar ju med varandra. Sveriges Ingenjörer som arbetsgivare säger ungefär som de allra flesta arbetsgivare. Vi ska ha de allra bästa medarbetarna. Vi ska kunna erbjuda våra medlemmar då, så att säga. Nu blir det så att säga, Sveriges Ingenjörer. Vi ska ge den bästa servicen. Vi ska vara det bästa fackförbundet i Sverige. Vi ska erbjuda de allra bästa tjänsterna till Sveriges ingenjörer. Och för det ska vi också ha då de allra bästa medarbetarna. Men vi ska inte vara löneledande. Det där är lite svårt att få det gå ihop. Finns det någon som går ut och säger att man vill vara löneledande? Har ni hört det? Ja. Svarar du först, jag har ett exempel från den sektorn. Ja, alltså det finns det och det kan man väl säga så här att jag tror inte det är någon som går ut med det så här explicit. Men det är många arbetsgivare som säger att vi ska ha ett bra löneläge, ungefär så. Man säger att direkt när man ska vara löneledare, det vet jag inte. Jag kan höra Johan kanske har... Jag kan bara säga att när jag skrev boken så samlade jag in en massa... Jag intervjuade personalchefer, generalsekreterare och andra ordförande och sådär. Och jag kan bara konstatera att när det gäller rekryteringspolitik, som jag tycker hör ihop en del med lönepolitiken, då fanns det arbetsgivare som sa att vi ska anställa de som står längst ifrån arbetsmarknaden som inte får jobb någon annanstans. Till exempel Fryshuset. Vi tar gärna emot och vill ha för detta kriminella, narkomaner som inte kommer till missbruk, långtidsarbetslösa. De ska vi ha. Och så fanns det arbetsgivare, väldigt få, men enstaka personalchef som sa ungefär så här. Vi är beredda att betala marknadsmässiga löner. Vi ska ha de bästa i Sverige och världen. En forskningsbaserad stiftelse som också är inom ideell sektor och som de betalar mellan 50 och 70 000 till sina medarbetare. För annars anställs deras forskare vid andra prestigeuniversitet. Och för att de ska kunna vara marknadsledande i Sverige och världen, så är det deras syn. De är extremen, men det finns. Och stiftelsesidan, ska jag säga, inom ideell sektor, som är en växande del av ideell sektor, skiljer sig lönerna i en del sammanhang än från övriga sektorn. Ja, man kan väl säga så här, är det schysst att i en sån här viktig sektor som den ideella sektorn inte betala marknadsledande löner? Det jag skulle kunna säga det är ju så att säga, ingen arbetsgivare betalar ju frivilligt mer än man måste. Alltså det finns ju, jag kan tänka mig i den här sektorn så kanske man då hellre vill lägga resurser på annat. Men det finns ju samtidigt en fara att om man får den här föreställningen som Johan visade, det var ju att man föreställde sig att jobba i den här sektorn då får jag en lägre lön. Och risken så
som jag ser det, det är ju att den här sektorn får svårt att rekrytera om man har den föreställningen bland majoriteten av arbetstagarna i Sverige. För jag tror ju att en sån här viktig sektor som ni är vill ju kunna rekrytera ganska brett och få den kraft som den här sektorn behöver. Men jag ska bara lite snabbt här innan vi släpper in för frågor gå igenom hur vi har jobbat vidare med det här dokumentet. Vi har ju sen brytit ner så att säga, det som är då lönekriterier, det som Johan har visat. Alltså, vi har sagt att det är befattningsinnehållet, alltså svårighetsgraderna, det är arbetsförmågan, det är arbetsmarknaden och användningsbarheten. Sen kommer lönekriterierna kopplade till det. Och det vi har identifierat är egentligen sex olika kriterier. Och kunskapstillämpning har vi sagt är ett viktigt kriterium. Arbetssättet, ansvarstagande, resultat finns nog med i de allra flesta kriterierna. Sociala aspekter och chefskap. Och här skiljer vi på chefskap under tre här ansvarstagande så finns ledarskap. Och vi menar ju på att ett ledarskap finns det i så många olika befattningar. Så att här skiljer vi då på chefskap och ledarskap. Det som vi har det är ju den löneprocess. Den ser ju ut så här. Den pågår ju ständigt under ett år kan man säga. Och i sådana här cykler. Vi har inledande möten mellan fack och arbetsgivare. Information till chefer och medarbetare. Vi har lönesättande samtal. Här skiljer man på lönesamtal och lönesättande samtal i diskussionerna. Det finns en del arbetsgivare som inte ens har lönesamtal. Det ser väldigt olika ut. Inom IDEA så har det lönesättande samtal i kollektivavtalen. Men det har möjligheter då till att begära förhandling också om de inte fungerar. Vi har förstärkt lönesamtal. Efter lönesamtalen satta så går vi igenom och kallar det för löneförhandling. Men har man satt lönerna så är de ju satta. Men vi tittar på strukturen. Det är det som är så att säga, fackets roll. Det är mer att bevaka så att den här processen fungerar på ett bra sätt. Ny lön. Utvärdering, utvecklingssamtalet startar. Man kan säga om här kanske processen skulle startas i utvecklingssamtalet när man börjar titta framåt. Och sen när lönesamtalet, titta, hur gick det då under det här året kopplat till lönesamtalet. Men sen också uppföljning, återkoppling, chef och medarbetare. Här är lite instruktioner vad lönesättande chef ska förbereda inför lönesamtalen. Det ska inte, man ska ha möjlighet, både lönesättande chef och medarbetare ska vara väl förberedda inför båda de här samtalen. Både utvecklingssamtalet och lönesamtalet. Ansvarsfördelningen, att det är ett gemensamt ansvar. Sen har vi de här lönekriterierna igen som vi kommer att jobba ganska mycket med. De här lönekriterierna är relativt nya. Så att säga. De här har vi diskuterat och på övergripande nivå. Nu är det tänkt att chef och medarbetarna ska bryta ner det här både på enhetsnivå. Men också i det individuella samtalet. Vad innebär det här för mig? Vad innebär kunskapstillämpning? Vad innebär hur ser lönesättande chef på mitt arbetssätt? Hur ser jag på mitt arbetssätt? Kan vi mötas i en gemensam syn? Ansvarstagande, resultat, sociala aspekter och sen chefskapet då för de som är chefer.
Ungefär så ser processen ut i facket hos Sveriges Ingenjörer i relation till arbetsgivaren. Jag nöjer mig där, så ja, ni har några frågor direkt. Det var du där bak först. Ja. Jo, jag har en ganska konkret fråga. Så det är ju allmänt känt att man nu mer i vissa sektorer än andra kan, om inte lönen räcker till, så kan man handla även om andra förmåner. Och om man är i en ideell förening som får in liksom lite externa pengar kanske fluktuerar lite över åren. Hur skulle ni se att man kan liksom premiera personalen bäst? Liksom, om man inte kan öka lönen så mycket som man vill, vad skulle liksom rimliga andra för? Man kan ju, om man redan har lite extra semester, man kan göra extra pensionsavsättningar kanske. Finns det annat man kan göra som kan locka medarbetare som är liksom lite trötta, tycker jag. Jag kan få mer åt andra arbetsgivare som inte har lika pressad... Nej, men visst, vi ser väldigt positivt på att man kan ha en lokal dialog och också kunna göra individuella val i form av löneväxling på olika sätt. Man behöver inte bara prata om lön. Det viktiga att känna till det, det är vad får det för konsekvenser för andra socialförsäkringar och kollektiva försäkringar. För där kan det ju få ganska negativa konsekvenser om man växlar för mycket lön. Men generellt sett så har vi ingenting. Men har du något konkret, vad skulle kunna vara bra då, alltså semester kontra arbetstid kontra... Ja, semester är ju en faktor som man jobbar med, som är ganska vanligt om jag tittar generellt ute. Men det som... Jag kan säga generellt sett så har det inte blivit så där jättemycket med löneväxling som vi trodde för ett antal år sedan. Den här frågan är inte ny, men för 10 år sedan så jobbade man mer än jag trodde att det skulle komma, men det har inte blivit. Jag tror att många upplever det som administrativt krångligt. En del företag pratar om att man skulle erbjuda ett smörgåsbord, allt från sin egen butler till kemtvätt och barnpassning och städning och allting. Men det finns några företag som jobbar med det, men de är inte många. Jag bara komplettera där, för jag tänker att om man tittar på både så undersökningar, Polia känner ni till, konsultföretag, som tittat på, i höstas släppte de sin så kallade kompetensindikator. Om ni inte har läst den kan man säga att det handlar om faktorer som gör att du stannar på en arbetsplats och faktorer som gör att du lämnar en arbetsplats. Och överlag ska man säga att de faktorerna som gör att du stannar och trivs, där kommer lön på plats 5 eller 6. Högst upp står arbetskamrater. Högst upp står arbetskamrater eller kollegor. Och väldigt högt, som jag också att du stannar, står ledarskap. Och högst på listan bland faktorer varför du lämnar, topp 3, står dålig chef. Och det betyder inte att, så man kan säga att chefen, jag håller med om fördelningen av chefs- och ledaransvar, men om man tänker sig utifrån perspektivet att vad gör, ska vi diskutera, precis som du säger, 200 kronor mer i löneväxling till pension, X pengar mer i kompetensutveckling. Kompetensutveckling är också väldigt högt. Men då kan man också säga att det som, om vi tittar på ideell sektor, om vi tittar på vad i alla fall väldigt många organisationer säger och tror sig, och vad forskning säger lite kring sektorns motivationsbitar, så är det snarare så skickliga arbetsgivare, inte ta bort lönebit, för då håller jag inte med. Vi liksom ska bra betalt, så bra vi kan betala i sektorn. Men det är andra faktorer som gör att du stannar och trivs än lön. Ofta däremot finns, jag kan säga så här, det kom forskning, det var ett jättebra seminarium, jag vet inte om ni var på det, för 1-2 månader sedan, om psykologiska aspekter vid lönesättning. Var någon som var på det? Nej, jag missade, jag hade... Kan du känna till det i alla fall? Ja. Men en viktig aspekt, det handlar väldigt mycket om att, där kan man säga att utöver de själva pengen i lön, så är processen och acceptans, för processen och kriterierna är otroligt viktig för att du ska vara nöjd med din lön. Det är en faktor. Och en annan sak handlar om att du vill ligga logiskt relativt dina kollegor. Alltså, om alla har dålig lön, då är det lättare att köpa om du har dålig lön och om andra bra. Eller om alla har bra lön, så är det också lättare att köpa än om 5 har väldigt dålig lön. Så det är också sådana aspekter som spelar in vid lön, så det är inte bara den enskilda kronan i lönekuvertet, om det är 19, 25 eller 45, utan det är också hur ligger du relativt kollegor
otroligt viktig, så att den är logisk. Sånt spelar också stor roll vid lönesättning. Du hade en fråga. Jag egentligen tänkte fråga om kriterierna, men du kommer att tänka en massa andra grejer. För att något som man ofta får med sig istället för varken mer pengar eller någon annan varken semester eller någonting är just argumentet att det här är ju väldigt utvecklande för dig och det är ju även givande för dig att jobba med de här frågorna. Att du bör ju vara nöjd med det liksom. Inte helt ovanligt. Medan organisationen jobbar med, trots så kunskapen att ett något bättre pedagogiskt sätt att uttrycka det på hade ju säkert liksom, gjort att bägge parter lämnat förhandlingen mycket mer nöjd än vad man gör. Samtidigt som man då inte tillämpar det på varken sina mellanchefer eller högsta chefer, speciellt i vissa av oss lite större organisationer där man då har kronor på ökat ansvarstagande i form av chefskap. Då får du direkt lönepåslag för din chefstjänst för mellancheferna och en extremt hög lön som är marknadsmässigt satt för de högsta cheferna gentemot då handläggare som då ska faktiskt ligga under marknadslönerna på grund av att det är så givande och det är så ädelt eldsjäls jobb du har. Samt då vad det gäller, som du säger, då, den andra forskningen visar att man, om man ligger i paritet med sina kollegor så är man, mer, man är också mer nöjd ifrån förhandlingsbordet. Medan de flesta organisationer, i alla fall våra, håller väldigt hårt på att hålla lönerna hemliga. Det är inte någonting som ska spridas, vilket då motverkar den effekten är att man ska känna sig nöjd. Men reflektion till arbetsgivarsidan. Ja, men jag kan tänka att det funkar samma. Väldigt intressanta frågor och det finns ju mycket att diskutera det här med öppna eller hemliga löner så att säga. Men också men det är intressant att det finns en forskning och sen finns det en applicering som ofta går psykiskt där. Ja, men det här med att man trivs på jobbet är ju en väldigt viktig faktor också och den ska man inte så att säga kanske. Den kan man kanske inte framhäva nog så mycket. Det finns ju, alltså att ha en bra lön är väldigt viktigt, men vad spelar det för roll kanske om du kommer överens om att jag ska jobba med stenhårt, jag ska brinna så mycket för mitt jobb så att jag brinner upp eller springer in i väggar och allt vad det heter. Jag tog med mig, jag var på ett seminarium förra veckan här och fick del av Lennart Lever är nästor inom så att säga, i forskningen kring det goda arbetslivet. Och han hade tagit fram och menar på att nu finns det 835 000 helårsekvivalenser alltså på heltid. Alltså ännu fler som jobbar då deltid. Så det berör ett stort antal som är utanför arbetskraften av de som är, alltså arbetskraften i Sverige som av en eller annan är ofrivilligt utanför arbetskraften. 835 000. Och av alla som är sjukskrivna eller har aktivitetsersättning så är det 47% av alla de som är sjukskrivna på grund av psykisk ohälsa. Och då ska vi veta siffror i all ära, men vi kan se att det har skett en förändring. 2003 så var det 18% av de sjukskrivna som var det på grund utav psykisk ohälsa. Så det har skett en enorm förändring och jag vill inte säga att men mycket är ju kanske också. Vi har en väldigt stor frihetsgrad i Sverige och inte minst vi akademiker. Och det som man ser när det gäller sjukskrivna och sånt där, det är alltså de som har höga krav men också har stor frihet. Och de får också någon form av belöning som han sa så att säga. Det är alltså en hög ansträngning och en låg bedömning. Det leder till stress. Medan, eller låg belöning.
det leder till stress. Medan en hög ansträngning och en hygglig belöning, det kompenserar. Och då kan ju en hygglig belöning vara att man får bekräftelse och annat. Arbetskamrater, allt möjligt sånt, alltså det sociala stödet som finns. Men det kan också vara pengar. Och jag kan tänka mig att de som jobbar i sektorer där man inte har så mycket socialt stöd. Man jobbar traditionellt sett i tråkigare miljöer där vi inte ger någonting. Där har man varit tvungen att kompensera med hög lön. Det kan ligga någonting i det här, så att säga. Alltså, det finns olika kompenseringsfaktorer. Men du räckte upp handen där bak, du hade en fråga. Nej, men jag bara tänkte att det finns någonting som sägs om det här med huruvida man är en ideell organisation så att du behöver vara medlem i organisationen för att vara anställd där, eller om man har liksom rekryteringsgrunden mycket de egna medlemmarna, hur det påverkar lönesättning och så vidare. Jag har en gång löntagarorganisatören i en organisation som jag var medlem i många år efter. Och det där skapar ju en annan liksom, dynamik och någon slags samvetesgrej i själva löneförhandlingen som kan vara lite jobbig. Men, ja, men tänk nu på, du vet ju budgeten i hela organisationen. Ja, men sådär. Och att man får en dubbel roll både som medlem och anställd i en. Jag tänker bara om det finns något kring det. Jag kan svara från statistik på det, men man kan säga att däremot tycker rent arbetsgivarpolitiskt olika ideella organisationer ganska olika den frågan. Ett politiskt parti tycker regel, eller Svenska kyrkan, eller IOGT-NTO till exempel, som har uttalat att du ska vara medlem för att jobba hos oss. Eller så har man extremt starkt uttalat att du ska dela våra värderingar, så testar man av det. Det är väldigt tråkigt att jobba socialdemokrat om du egentligen är sverigedemokrat eller folkpartist, för då kan du kämpa för fel grejer, så det kan vara logiskt att välja det. Men om du tar IGT-NTO så måste du till exempel avge ett nykterhetslöfte. Både som medlem och anställd, bara som ett exempel. Medan exempelvis Stadsmissionen har väldigt uttalat, Stadsmissionen här i Stockholm, kikade på dem lite när jag skrev boken. De har otroligt tydligt uttalat, du får inte vara medlem och anställd samtidigt. Jag kan säga att det är också bara som en kuriosa att nämna. Jag tillhör en av dem som sagt är jättemålgrupp för min egen organisation, Rädda Barnens medlems- eller sponsor. Jag väljer att aktivt inte vara medlem. Jag vill inte ha den relationen med den organisationen. Jag vill inte ens teoretiskt kunna vara både påverkare i ena riktningen och den andra. Men en del organisationer har ju skrivit i stadgar och annat. Men man kan väl säga att det finns ju en särskild slags lojalitet i de organisationer där man kan gå och vara medlem. Och sen när man avancerar man internt i förtroendevalleden och sen kanske man börjar som anställd. Så finns det en hierarki inom anställd, kanske lokalt och regionalt och sen så ett förbundskontor kanske och till och med internationellt. Där uppstår ju massa förtroende, där har man ganska geggiga relationer till massa människor. Både för tjänstemannasidan och också i förtroendeval eller ideella sidan. Så jag ska bara säga att det kanske finns faktorer som gör att man tycker det är svårare att förhålla sig till lön i en sån miljö. Där man har massa relationer uppåt, nedåt, åt sidan. Både för tjänsteman och förtroendeval. Man har också klina relationer. Man har många. Jag vet inte om du vill säga kring det. Nej, jag håller med. Alltså, jag tror väl att är det så att man identifierar sig så mycket med den organisation man jobbar i, så är man ju mera lojal. Man tar ett större ansvar och det gör ju då att arbetsgivare kan känna sig tryggare med att behålla ett löneläge än om arbetsgivaren är osäker på att ja, är det så att jag inte betalar marknadsmässiga löner, då försvinner medarbetaren. Så att det finns ju en marknadskraft i att ha lojala medlemmar, eller lojala medarbetare. Förlåt, vi måste byta där för att folk kanske måste återgå till arbetet, men man kan säkert fortsätta samtalet precis här utanför. Det är helt okej. Jag tänkte bara avsluta med den här bilden. Lönen som styrmedel. Alltså genom konkurrenskraftiga löner, goda villkor i övrigt, rekrytera, utveckla, motivera, behåller arbetsgivaren den kompetens som behövs. Arbetsgivaren motiverar dig genom tydliga kopplingar till din löneutveckling och ditt resultat, din prestation. Det kommer då från Juseks lönepolitik. Så att det är egentligen det som jag har försökt förmedla här idag. Och jag är också då medlem i Jusek. Ja, tack för oss. Tack.